Jag sa ju på film nyss. Jag tittade på en film precis. Den var precis klar. Jag sa att John och Andreas jobbar ihop. Och det gör de. Men även jag jobbar ihop på samma ställe. Och många andra. Vi jobbar ihop allihop. Ja. Vi är på samma filial. Sen vi jobbar ju var och en för sig. Om man säger. Var och en sköter ju sitt. Men vi är på samma filial. Sen vissa grejer. Ja, hämta grejer samtidigt. Hej då.